Ja, hörni, jackpotten den har ju landat här i Luleå. Och det här är den största jackpotten någonsin. Och våra vinnare, de har ju såklart ingen aning om vilket enormt guldregn vi ska bjuda på. Och i synnerhet inte Gunnel. Hon är faktiskt den enda av våra vinnare som inte bor kvar här uppe. Hej, vet du vad som ska hända nu? Ett äventyr. Ja, det är ett litet äventyr faktiskt. Jag tänkte att vi ska hoppa in i bilen du och jag. Ska vi snacka lite på vägen till stan? Okej. Vad tänker du om den här dagen nu då? Har du liksom några drömmar sådär som ändå innefattar pengar? Ja, jag brukar ju inte ha så stora utsvävningar. Men en resa kanske och bjuda några mina barn och sånt. Nu ser jag att vi alldeles strax är framme här i Luleå stad. Då ska vi möta upp de andra i gula paviljongen. Ja. Är du med på det? Då ser jag många bekanta. Ja, det tror jag också. Ja. Det blir kul. Det blir kul. 3 888 889 kronor. Det är så enorma pengar som man kan inte förstå det nästan. Det är så lyckligt. Sådär ja, vi befinner oss fortfarande i gula paviljongen mitt i Lule. Och nästa vinnare som jag vill prata med heter Peter Bäckström. Peter Bäckström, du vinner idag 3 888 889 kronor. Vad tror du att din familj tänker att ni ska göra för pengarna? Resa kanske. Resa? Ny lampa i köket. Ny lampa i köket? Först jag kommer att tänka på det Dubai. Kanske på golfresa med frun. Sister, av med vanten. Så kör vi. Och där står jag också. 3,8 miljoner kronor. Och det är fiffigt att vi får dra två gånger. Drygt 7,7 miljoner kronor. Och där så står det ju 3,8 miljoner kronor. Och där står det också 3,8 miljoner. Jag tar ett kuvert. Jag skulle vilja prata med återigen Gunnel. Har du hunnit landa lite grann den här första vinsten på 3,8 drygt? Åh, den är jag så glad och nöjd åt. Ja, det kan jag mycket väl förstå. Vi har ju redan pratat lite drömmar du och jag, vad du vill göra och leva lite flott har du berättat. Jag får köpa ett slott. Jag får köpa ett slott i Vikingstad. Är ni beredda nu då i Luleå? För nu ska Gunnel dra fram. Oh! 35 miljoner, det är en enorm summa alltså. Det snurrar i huvudet som man tänker, vad ska jag göra med de pengarna? Jackpotten är utdelad, jag säger tack för mig, hej då!